Hur gick det då? Det gick åt helvete. Va? Jag blev så jävla nervös. Kuka fullständigt. Nej. Jo. Men vad fan, jag är i Stockholm snart. Hur gick det för dig då? Det gick nog ganska bra, tror jag. Grattis. Tack. Det är mitt problem, vet du. Jag kan inte det här med självkritik. Hopp. Nej. Men det, jag tycker det är skitbra att du känner så. Ja, det är jävligt bra. Nej, men alltså så här. När vi satt där idag och vi sitter på golvet, de ropar upp namnen. Då kände jag för första gången. Det är första gången jag känner det. Har du ingen jävla värdighet? Men jag pallar inte med det här snacket nu. Och? Ja, jag vill säga till dig att jag tror fan inte om jag... Jag vet inte om jag pallar den här skådespelargrejen längre alltså. Du ska fortsätta. Och det kommer gå skitbra. Men kan inte du sluta negga nu? Annars måste jag... Jag vet inte, då måste jag döda dig eller något. Ja, då får du ta den här. Ja. Jag måste pissa. Men vi ska ändå åt det hållet. Jag har tänkt på mitt liv medan jag var och pissa. Så här. Vi säger så här. Vad säger vi? Vi träffas här, om 5 år, den 20 maj 2010, klockan 12. Ja, okej. Okay. Ja, jag har bokat in det. Ja. Och då ska vi fan ha kommit igenom det. Då ska vi ha lyckats. Ja, okej. Okay. Men kommer inte det bli lite jobbigt för dig i så fall? Ja, vad roligt. Nej, men då får vi prata om det. Då får vi sätta eld på oss själva då. Nej, det ska vi inte göra. Tack för det. Vi är sådana som vågar satsa och därför kommer vi att lyckas. Färdigt! Ska du gå? Ja. Yeah.
Nu ska jag gå. Men jag har ju rostat på det här, du. Ja, men jag måste verkligen dra alltså. Hej då. Okej, kom fram. Jag ser dig. Ja, men eftersom att du är här någonstans och spionerar på mig så ser du också att jag faktiskt har blivit en väldigt lyckad person. Ja, nej, men jag stannar ett tag till. Det är Anna så. Nu lyckats missa det. Hej. Hej. Oj, ursäkta. Bor Erik kvar? Nej, han bor i Göteborg nu. Jag hyr i andra hand här av honom. Okej. Okay. Jag är en gammal kompis. Jag visste inte att han hade flyttat. Jaha, ja. Men jag ska hämta numret åt dig så kan du... Jaha, nej, det behövs inte. Jag tror att jag har det kvar. Ja, är du säker? Någonstans, ja. Okay. Tack. Vet du vad han gör i Göteborg? Pluggar han eller? Ja, jag tror att han går kvar på scenskolan, men jag är inte helt säker. Jag tror det i alla fall. Vad kul. Ja. Mm. Jag ska inte snoka mer. Ingen fara. Tack för hjälpen. Hälsa honom. Ska jag? Eller, nej förresten. Eller jo. Hälsa grattis. Okej. Från vem? Från Anna. Hejdå. Hejdå.
Hej, hej. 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 Shit, vad fint du har gjort.